Tellans femma med Rögle BK. Micke Tellqvist träffar Simon Hjalmarsson. Veteranen med både VM och SM-guld återvänder till Rögle och nu ser han sin chans att avsluta karriären på topp. Backen Adam Engström, talangen som på kort tid tagit stora kliv i Rögle och nu gör sitt första slutspel. Och så stjärnan, Adam Tambellini, som den här säsongen gjorde sin bästa grundserie poängmässigt i SHL. Men det är i de stora matcherna han är som bäst enligt honom själv. You know, when you're in those big moments, you know, it's the really the fun times when, you know, things mean the most. I think that's when I feel like I'm at my best, and the bigger the moments, the more fun it is to play. And I think that's when you really see the different side of guys, and that's the fun time to be playing. Obviously, a goal scorer. How does it look when you're at your highest confident level? Like, do you only see net, or what do you look for? Yeah, I mean, sometimes when you're feeling really confident, it just feels easy. It feels like you know it's going in, and been lucky to have a few times like that where you feel so confident in any kind of shot you're taking, any kind of plays you're making, and that it's going to end up in the net. And That's a good feeling. Last year you were number one going into the playoffs. This year you're a little more underdogs. That fit you guys better? You know, once the playoffs starts, it's all kind of out the window. You know, one seed, nine seed, doesn't really matter. You know, you're both in that playoff series, and it's still anyone's game, so. You know, we saw that last year with Oscar Sham. I think they were the 10 seed, we were the one. We went to 7 games, and that was a tough series. And you know, I hope we can do something similar like that against Skellefteå here. How do you like your chances against Skellefteå? You know, they're a very good team, older team. I got some experienced guys, and I think for our group, it's just kind of, you know, chipping away and kind of that one game at a time mentality, and move on from there. How do you try to get under your opponent's skin? Like, what's your special thing? Do you have any? I don't have anything crazy. Score goals? Yeah, for me, it's probably just you know, try and create offense, but I'm not much of a talker, that kind of guy, just trying to let my play do the speaking. How do you handle the pressure during the playoffs? The pressure is fun. I mean, if you're not playing in pressure games, you're not really playing in important games. And, you know, there's a certain type of pressure you want to put on yourself. And it kind of comes with expectations of what you feel about your group. And I think we have that right now. Simon Hjalmarsson came in a little bit later in the season. He's been part of winning teams before. How's that help your group? I think it helps immensely. I mean, older guy, you know, he's played a lot of years in this league and around Europe, and you know he's going to make the right play at all times. Skilled player, can play skilled, can play hard, can play defensive, can kind of do it all. So we're extremely happy to have him in our group. Det finns en chans att göra någonting riktigt bra den här säsongen, och man vet aldrig när sista chansen för att göra ett riktigt bra slutspel kommer, så att jag vill ta alla chanser jag får nu. Du har varit med och vunnit tidigare både VM och SM-guld. Hur kan du ta med den känslan in i omklädningsrummet och lära killarna vad det krävs för att vinna? Jag menar, det är många av dem som är kvar från förra året som har också byggt på sig den erfarenheten med att veta vad som krävs i de här tajta, jämna matcherna. Och är man uppe ett mål så kanske man måste ta det enkla beslutet istället för att spela svårt och sådär. Och det är väl det jag försöker göra och på så sätt visa med min spelstil vad som krävs för att vinna de här tajta matcherna också.
Om du ska försöka förklara lite grann för alla som tittar på det här, liksom, vilka lärdomar tar du mer från dina tidigare slutspelserfarenheter som du kan berätta om vad du har gått igenom? Det handlar om att liksom bara fokusera på nästa match, släppa det man har gjort tidigare. Man får inte bli nöjd för att man har vunnit en match, inte för att man har vunnit två, utan det är först till fyra i varje serie som gäller, och man kommer inte få någonting gratis. Så bara för att man har gjort en bra insats eller två så kommer det inte bli enkelt resten av resan, utan det gäller bara att nollställa sig efter varje match och sen blicka framåt mot nästa. Det är väl det som är den stora nyckeln. Vi pratade lite grann om er arena här, Catena. Enligt mig en av de bästa i SHL, tycker jag, just med stämningen och alltihopa. Hur är det att spela själv i den här arenan? Det är underbart, alltså, även i sista grundseriematchen. Alltså, det har varit mycket folk på varenda match när jag kom hit, och fansen högljudda hela matchen. Även sittplats är med på noterna, så att det känns som att det är väldigt bra stämning. Och det vet jag ju som tidigare när jag kommit hit som bortalag, att det är ett otroligt tryck och folk kommer så nära liksom, så att man verkligen, de rycks med i känslorna på isen också, och det är väl så man vill ha det. En annan spelare som har haft ett bra år är Adam Engström. Kan du nämna någonting om honom? Unga spelare som kommer in och spelar liksom helt respektlöst, även att kanske första slutspelsmatcherna och gör saker som man själv knappt vågat under hela sin karriär, men gör det där lilla extra, våga liksom dra sin kille och våga hålla i pucken lite och göra, och det är ju, han är ju verkligen en sån spelare som utmärker sig på så sätt. Jag spelade ju med Rasmus Dahlin när han kom upp, och det känns som att han påminner lite om honom faktiskt just i sitt spelsätt. Hur känns det att höra det? Jo, det är roligt såklart. Jag är väldigt stor spelare, men jag skulle inte jämföra mig själv med Rasmus Dahlin direkt. Men det är såklart kul. Adam, förra året spelade du J20. I år så är du... Spelar du slutspel med Rögle, den utvecklingen? Ja, det har varit en otrolig säsong. Sjukt kul och utvecklande. Kommer lite med förhoppningar att i alla fall börja med J20 och sen ta klivet upp mot A-laget där. Och sen har det såklart blivit lite bättre än förväntat, och utvecklingen har varit väldigt bra. Så det har varit en sjukt rolig säsong hittills. Vad är det som har varit bra för dig personligen? Jag tror det är alltså, träningen här, alltså, det finns en trishall här, så man har kunnat gå på och träna i princip när man vill. Och så jag haft, så man har tränat mycket extra, tränat både med J20 och A-laget i början där, så det blir lite en del träningar. Så jag skulle säga att det var den största nyckeln till utvecklingen. Din roll i det här laget, Rögle, kan du berätta lite grann om den? Har väl haft lite mer offensivt kanske. Försöka vara lite kreativ där. Men självklart måste ju fokus på defensiven först, för det viktigaste. Och sen när jag väl har kunnat utveckla det, så har det väl blivit lite mer offensivt från det. Hur är det att spela ditt första riktiga seniorslutspel? Jo, det är mäktigt såklart. Det är en dröm som har gått i uppfyllelse. Att få spela ett slutspel, SHL och så. Det är en sjukt mäktig känsla. Så det var lite nervöst i början, men det har väl släppt lite. Hur brukar du hantera den här nervositeten du pratar om precis? Alltså, det gäller väl att första bytena går ut och spela lätt, spela enkelt. Inte göra för mycket. Och sen kunna, efter det när jag har släppt lite, så då kan man väl hitta på lite mer grejer. Favoriter i denna serie mot Skellefteå är ändå Skellefteå. Hur känns det att vara lite underdogs i hela den här serien? Jo, jag tycker det känns bra. Pressen ligger på dem. Så vi går ut och spelar vårt spel. Så vi känner inte så stor press. Så det är bara att gå ut och köra, så får vi se vart det leder till. Vad vill Abbott få ut av dig under matcherna? De vill väl först alltså lita på mig defensivt, att jag har mitt jobb där. Men sen vill de ju såklart också att jag ska ta för mig. Känner du mest bekväm offensivt eller känner du mest bekväm defensivt?
Eller både och? Jag skulle säga både och, men det är väl såklart det är roligare att spela med puck, så jag skulle säga offensivt.